Välkomna allihopa till ett digitalt event om hur man blir säker som digital idag. Vi på Internetstiftelsen arrangerar här tillsammans med en rad partners. Och det är Digital idag, SeniorNet Sweden, Digidel, Polisen, Digiteket, PRO, Kivra, Apoteket, MIK Sverige och Tänk säkert kampanjen. Jag heter Robin Wetter och jag kommer vara med här fram till ungefär halv ett. Men det är inte bara jag som kommer stå här och prata. Ni kan vara lugna. Det, vi kommer föra höra från fyra fantastiska föreläsare och personer. Den första är Birgitta Jonsson, som är pensionär och engagerad i SeniorNet Sweden. Hon kommer att berätta om varför hon blev digital. Sen kommer Jan Olsson från polisen och gå igenom lite om nätfiska– och hur man kan bli bättre på att genomskåda det. Sen tar vi en liten paus och är tillbaka vid 11.30. Då kommer vi föra höra från karl emil Nikka som är IT-säkerhetsspecialist och årets säkerhetsprofil 2021. Han kommer att prata om hur man håller sig säker på sociala medier. Och Sist men inte minst så kommer vi få höra från Emma Frans som är källkritikexpert, vetenskapsjournalist och författare. Hon kommer att prata om digital källkritik och källtillit. Men först så tänkte jag säga så här, om ni inte har reflekterat över titeln än så är det dags nu, för den slutar ju med det här Digital idag och det är en temadag som faktiskt går av stapeln idag. Och det är därför vi står här just idag. Eh, jag tänker så här, Jannike Tillås som är affärs och områdeschef på Internetstiftelsen och Oskar Stege -Unger, som är ordförande för Digital idag. Kan inte ni komma hit? Tack! Annars, annars står jag här och berättar jättemycket själv. Jannike, ja. varför är vi med och gör det här? Internetstiftelsen är ju en oberoende organisation som verkar för ett internet som bidrar positivt till människors och samhälle, och vi genomför olika typer av undersökningar, och många satsningar på att öka den digitala kompetensen. Och vi ser i våra undersökningar att många är rädda för att använda internet, för de är osäkra, de tycker att det är obehagligt, de vet inte om de gör rätt, de förstår inte vad de gör, och därför vet vi att om vi ökar digital kompetens och säkerhet då kommer fler kunna ta, ta tillvara på möjligheterna med digitaliseringen. Det finns ju så många fantastiska möjligheter, vi kommer ju få höra om det alldeles snart, och vi vill att många ska känna sig trygga och säkra. Det är därför vi gör det här. Vad skönt, eller vad bra mm. tycker jag. Och Oskar då, då vad digital idag? Kan inte du berätta lite mer om det? Ja, men lite som Jannike beskrev så ser vi att det finns massa möjligheter i digitaliseringen, men det finns också utmaningar. Utvecklingen går väldigt fort, så även om man är tycker sig vara rimligt digital idag, så måste du vidareutbilda dig och lära dig att förstå för att kunna hänga med. Så digital idag är en plattform. Det sker en nationell temadag en gång varje år, idag i den dagen, mm. där vi alla på ett eller annat sättet under den här parollen samlar oss med olika kompetenser, förmågor, nätverk, hur man når ut fysiskt digitalt för att möta människor i Sverige och hjälpa till att inspirera, få fler att både vilja och kunna ta del av den digitala utvecklingen. Så vi finns på 250 orter idag, sker aktiviteter. Det är över 10 000 eh, människor som på olika sätt, som vi engagerar oss idag, lägger tid på det här, och mm. möter förhoppningsvis jättemånga nyfikna, kanske lite eh, rädda människor, men kan ta eh, tillfället i akt, och flytta dem lite längre in i det digitala. Så det är det som händer under dagen. Vad skönt, eller vad, igen, vad bra, det här känns toppen tycker jag. Eh, ni kommer inte heller få ta upp så mycket mer tid här, tänker jag. Utan eh, om ni vill liksom lämna scenen nu, så tänker jag välkomna dagens första talare. Men tack så mycket att ni tack, har varit så här och berättat. Mycket. Tack, tack. Nu kommer jag lämna över scenen direkt till Birgitta Jonsson, som ska få berätta mer om varför hon blev digital. Välkommen, Birgitta. Tack så mycket. Jag heter Birgitta Jonsson, och på nätet oftast fru Jonsson. Jag föddes 1935 och tog studenten i Vittlockska samskolan. Jag började sedan studera språk vid Stockholms högskola men gifte mig snart med Torsten Jonsson. Jag blev hemmafru och tog hand om våra två barn. Det fanns ingen barnomsorg på den tiden. Samtidigt fortsatte jag mina studier vid Stockholms högskola, men 1970 när vi flyttade till en stor villa i Bromma blev jag anställd som kommunal dagbarnvårdare. Det vill säga för att ta hand om dagbarn hemma. Och samtidigt var jag med om att bilda en sektion för dagbarnvårdarna inom Kommunalarbetarförbundet. När jag 1995 gick i pension hade jag ingen erfarenhet av datorer. Men min man hade dator och när han köpte sig en ny så fick jag överta hans gamla. Jag minns inte specifikationerna för min dator men min mans nya PC var ett monster på den tiden med 560 megabytes hårddisk och den kostade 30 000 kronor 1995. Jag minns inte hur jag använde datorn i början. Det riktiga intresset kom 2003 när jag skaffade en digitalkamera som jag ville kunna använda till fullo. Så jag anmälde mig till en Photoshop-kurs. Vi hade flyttat till Norr så jag gick med i SeniorNet Kungsholmen. SeniorNet är en nationell ideell organisation som i Sverige har cirka 6 300 medlemmar. Dess idé är att seniorer lär seniorer att använda ny teknik. Kursen hade en ledare i min egen ålder och det innebar att pedagogiken var anpassad till min begreppsvärld. Den var så rolig så jag anmälde mig till flera kurser och rätt som det var hade jag själv blivit kursledare och hamnat i SeniorNet Kungsholmens styrelse. 2007 fick jag särskilt god användning för mina datorkunskaper. Man planerade att bygga ett så kallat kallbadhus i Riddarfjärden. Det var i själva verket ett fyra hotell och jag ville motarbeta det. Unga släktingar gjorde en hemsida åt mig som hette Rädda Riddarfjärden. Och den skötte jag sedan själv. Uppdaterade kontinuerligt med nya fakta om kallbadhuset. Och där hade jag listor som gick att ladda ner. Det blev inget hotell i Riddarfjärden. Och för detta fick jag 2008 Stockholmsmedaljen som delades ut under almarna i Kungsträdgården. Det är när man förstår att det inte handlar om att bara knappa på en apparat utan att apparaten är ett medel att nå ett mål som datorintresset kommer. För mig var det alltså fotointresset som var ingången. För andra kan det vara intresse för antikviteter eller konst det kan vara att spela bridge eller schack. För väldigt många är det lusten att resa som startar det hela. Men den viktigaste och vanligaste anledningen är nog möjligheten till kontakt med familj och vänner. Även om barn och barnbarn bor långt borta så kan man träffa dem dagligen via nätet. Jag trivdes med mitt datorliv och med SeniorNet. Men 2014 råkade jag ut för en genomgripande förändring av mitt liv. Under en utflykt i skärgården kände jag mig plötsligt konstig. Som i en dröm när man vill springa men fötterna sitter fast. Jag tror jag har fått en stroke, ville jag säga. Men jag kunde inte tala heller. Gudskelov var min familj snabb ringa 112 och en ambulanshelikopter kom direkt. Inom 45 minuter var jag på KS. Jag fick alltså snabb hjälp vilket ledde till att jag idag nu kan stå här och prata. Jag minns inte mycket av den dagen men på kvällen vaknade jag upp på intensiven. En främmande och skrämmande plats. Men bredvid mig låg min Chromebook som jag haft med mig och jag klarade att öppna den. Jag fick lösenordet till patientnätet av en sköterska och plötsligt var jag inne på mina egna Facebooksidor. Jag var tillsammans med mina vänner. Jag var ute ur mardrömmen och tillbaka i mitt eget liv. Jag fick uppmuntrande tillrop och berättelser om släktingar som hade haft en stroke och som nu var helt återställda. Där och då började min rehabilitering. När jag sedan kommit hem fortsatte jag att använda datorn för att hålla kontakter med vänner och samhälle. Jag byggde upp en ny tillvaro där nätet var min kontaktväg ut tills jag så småningom blev så bra att jag kunde gå ut på riktigt igen. Men så upptäckte jag en dag att den här möjligheten att komma ut på nätet som jag hade, <hör> för, <hör> som jag hade haft på sjukhuset inte fanns på äldreboendena. Anledningen? Ja, Jag fick lite diffusa uttalanden om att de är för gamla. De klarar det inte. De är inte intresserade. De dör snart. Ren ålderism, alltså. Då började jag arbeta för att äldreboendena, liksom sjukhusen, ska erbjuda bredband. 2016 höll jag ett TEDx-tal i Uppsala om detta. Och I Stockholm gick det fort att få uppkoppling. Där hade Stokab redan från början dragit fram en extra kabel utöver den aktiva till alla fastigheter. Den, det förhållandet och intresse från unga politiker gjorde att alla Mikasas fastigheter hade fiber indragen inom ett år, både på äldreboenden och gruppboenden. Men i övriga landet är det olika. På en del orter är situationen acceptabel men på andra är den fortfarande bedrövligt. Vilken nytta har då seniorer av internet? Är vi för gamla? Saknar vi intresse? Vi har naturligtvis samma nytta som alla andra av nätet. Viktigast är nog att vi kan ha kontakt med familj och vänner via mejl och sociala medier. Och den möjligheten är extra viktig för oss som kanske har svårt att gå ut och möta våra vänner ute och, gå på och ta en kopp kaffe på stan. Och kontakten är desto viktigare för oss därför att vi inte vet hur länge vi har varandra kvar. Jag har haft kontakt på Facebook med en vän till två dagar innan hon dog. Och det var en stor tröst både för henne och för mig. Sedan behöver vi ju betala våra räkningar och sköta ekonomin som vi alltid har gjort. Det mesta måste ju numera göras digitalt. Andra möjligheter finns knappt. Vi vill göra det själva och slippa att andra blandar sig i våra affärer. Det är en fråga både om integritet och om att vara praktisk. En annan integritetsfråga är den medicinska. Seniorer har ofta flera sjukdomar och äter många mediciner. Vi vill kunna gå in på 1177, själva läsa vår journal. vill kunna googla på våra krämpor och kolla våra mediciner på fast. Vi vill själva ha kontakten med vår läkare. Vi vill inte att våra barn eller personal på ett boende ska göra detta för att sedan tala om för oss vad som gäller. För Det är förfärligt. Ytterligare en viktig funktion på nätet är att vi med det kan ta vår plats i samhället. Vi kan följa med nyheter och debatt i olika media och sociala medier. Vi kan också själva delta i debatten och tack vare det kan vi utöva våra demokratiska rättigheter. Det har varit särskilt påtagligt för mig inför valet nu i höstas. Men vi behöver också nätet för att sysselsätta oss och för att roa oss. Vi kan googla på allt. Vi kan se film eller teater och gå ut i naturen. Vi kan utöva våra hobbys, spela schack och bridge. Vi kan gå på museer och vi kan se på konst och antikviteter. Över hela världen. Vi kan lyssna på radio och se på tv när det passar oss. och Om det är något vi inte hör så kan vi gå tillbaka och lyssna en gång till. Det är toppen. När jag frågar mina kompisar i SeniorNet vad internet betyder för dem, så får jag såna svar som frihet, integritet kontroll, självständighet. Och då tänker de på det som jag just nu har berättat. Vi har alla bestämt över oss själva och våra liv i väldigt många år och vi vill fortsätta göra det så länge vi kan. Om kroppen sviker på ena eller andra sättet så behöver vi internet så mycket mera. Tyvärr kan det vara svårt för seniorer att fungera i den digitala världen. En svårighet är kostnaden. Alla har inte råd med de apparater och abonnemang som behövs. En annan svårighet är att alla bostäder och boenden inte har uppkoppling, som jag redan har beskrivit. Ytterligare en svårighet är att det inte finns mycket hjälp att få för att fixa det tekniska och lära sig allt det nya. Ovana seniorer behöver extra mycket stöd i det här. Man kunde tro att det finns en bra tjänst att hänvisa till i ett samhälle där alla förväntas vara digitala och där det ofta inte finns andra lösningar. Men det finns ingen sådan tjänst. Även om det nu börjar förekomma att kommuner inrättar digitala fixartjänster. Annars är det bäst att söka hjälp på biblioteken. På många bibliotek har man Digitala första hjälpen eller IT-värdar som kan hjälpa till. Och ofta kan biblioteken också tipsa om vilka möjligheter som finns lokalt. Har man tur finns en av landets 40 seniorklubbar där man bor. De vet vilka svårigheter som finns för, för seniorer och de lär ut hur man använder datorer, plattor och mobiler och sånt. Tyvärr finns det seniorklubbar nästan bara i södra och mellersta Sverige. Och En annan möjlighet är studieförbundens datakurser. Det kan finnas flera att välja på som kan bli en ingång till datavärlden. Ett speciellt problem är att många seniorer övertar smarta telefoner efter barn och barnbarn. Det är ju bra att få den där mobilen man annars inte har råd med. Men det innebär samtidigt att man får en gammal apparat med barnens eller barnbarnens lösningar. Inte lösningar anpassade till en själv. Och just smarta telefoner är dessutom inte seniorvänliga de är plottriga och svårbegripliga. Det är svårt att få en överblick över vad de döljer under skärmen och det är förvirrande med flera skärmar och ikoner som man inte ser samtidigt. Dessutom är både skärmen och tecknen för små för den som ser dåligt eller är darrhänt. Jag rekommenderar att man skaffar en surfplatta. Den är större och lättare att se på om man på skärmen lägger bara de ikoner man använder så får man bra överblick. För att ringa samtal och sms kan man ha en, vanlig enkel eller ha en enkel telefon bara för just detta. Man behöver inte ha alla lösningar på samma ställe. Tyvärr tror jag att många seniorer inte förstår vad datavärlden kan ge dem. Att den underlättar kommunikation och information. Att den är ett medel att nå roliga saker som spel och nöjen. Och erfarenheterna från pandemin har lärt oss hur viktiga kontaktmöjligheterna är att ta på nätet i kriser. Jag kan ta mig själv som exempel. När corona kom levde jag ett normalt liv tillsammans med min make. Jag hade barn, barnbarn och många vänner och var aktiv i SPF och året. Nu, två år senare, är jag ensam. Min man och många av mina vänner har dött. Föreningslivet har legat i träda och Kungsholmens träfflokal för personer har varit stängd. Jag hade behövt träffa mina barn och barnbarn ofta men restriktionerna under pandemin hindrade oss. Jag har fått klara mig ensam under hela denna svåra tid. Räddningen för mig har varit internet och sociala medier. Viktigast är en messengergrupp med barn och barnbarn som vi har där vi säger god morgon och god natt varje dag och där vi berättar var vi befinner oss och vilka planer vi har för dagen. Andra viktiga kontakter har jag via Twitter och Facebook. Varje morgon lägger jag upp ett foto av Riddarfjärden på Twitter och säger god morgon. Jag får vänliga svar och ibland ett foto tillbaka. Sedan går jag varje dag och fotograferar Kungsholmen på en promenad. Jag lägger upp dagens foton på Facebook och säger god natt och får kära svar. Och på Facebook har jag bara vänner jag känner. Mycket viktiga där i mina före detta dagbarn och deras föräldrar. På det sättet har jag kontakt med människor som jag tycker om och jag har morgon och kvällsrutiner som är viktiga för mig. Jag vet inte hur jag hade mått utan den här kontakten med andra människor. Men jag misstänker att jag hade känt mig väldigt isolerad och ensam. En särskild bonus med nätet är att jag där inte bara träffar andra pensionärer som i verkligheten utan även har kontakter som är mycket yngre än jag. FN beslöt sommaren 2018 att tillgång till internet ska höra till de mänskliga rättigheterna. Man tänker väl då på att alla länder ska ha demokrati. Men jag vill Se det som en rättighet för jordens seniorer att kunna använda internet. Detta fantastiska medel till kontakt, information, självbestämmande och deltagande i samhället. Jätte jättemycket, Birgitta Jonsson. Tack. Får jag, får jag ställa en fråga bara ja, innan, innan jag släpper dig? Ja, visst. Jag tycker det är fantastiskt jag tycker att, att du eh, det känns som att du är en förebild faktiskt, tycker jag. Eh, vad, om du får ge ett tips till någon annan som vill följa eh, din utveckling eller som vill gå igenom samma utveckling som du har gått igenom. Vad är det första att de ska göra? Ja, kära någon. <laughs> eh, det första de ska göra tycker jag. Är, jag tycker detta att gå på ett bibliotek och fråga mm. hur man börjar. Och, eh, Annars om man känner någon som är duktig på internet så är det ju väldigt bra. Och jag rekommenderar Seniornet men som du hörde så finns det inte över hela Sverige. Mm. Men då är biblioteken den bästa. Mm. Skulle man kunna gå till ett bibliotek och be att få hjälp och hitta Seniornet till exempel? Ja visst. Ja. och de vet om det finns något i porten där man bor. Ja men vad skönt. Ja. Och, det, och då, då kan man också få hjälp därigenom kanske med hitta ja. andra som... Ah. Ja, man kan ju alltid börja ja. försöka där. Ja. Vad bra. Men, men mm. det svåra, det är dumma är ju att det inte finns en kommunal tjänst som hjälper seniorer att börja ja. använda internet. Det finns tjänster på en del ställen och det finns kommersiella tjänster. Men då får man ju betala ett par hundra kronor i timmen mm. och det det borde man inte behöva. Nej. Så, så om, du får, om, om du får önska en sak här också så kanske det är en. Det låter ja, som att det är den här tjänsten. Ja, ja. Det, om jag får önska något så är det att varje kommun ska ha en. Och den skulle man i så fall kunna ha på ett äldreboende. Så slår man två flugor i en smäll. Toppen, det var ett, ett jättebra förslag också. Men, men med det så tänker jag att, att jag säger tack till dig. Och så ska vi ta nästa talare helt enkelt. Stort, tack så mycket. stort tack. Eh, det här kommer såklart finnas på Youtube sen efter också, så man kan titta igen om man känner att man missade någonting. Men för att inte eller spara lite tid här nu, tänker jag, så tar vi nästa talare och det är Jan Olsson från Polisen. Jan Olsson, förlåt. Jan Olsson. Ja, Det kallas fel. ganska mycket, frågar jag mig för. Jag ja, men, det är bra. Nej, men Jan Olsson är ja. bäst. Kör på. Ja, men Välkommen. absolut. Hej, jag heter Jan Olsson och kommer från Polisen, nationellt IT-brottscentrum och jobbar om IT-brott som man förstår. Intressant historia här. Här handlar det om en generation människor som ställs utanför. Det är de flesta yngre människor, sådana som jag, då, tar för givet att man ska ha access till samhället, ha möjlighet att prata med sina vänner. Det ställs de utanför. Och det här utnyttjas lite grann, då, deras oro för till exempel internet, av de här bedragarna eller andra kriminella element som vill utnyttja Situationen och att förmå dem, och lura dem att göra saker de inte borde göra. Och jag ska prata lite grann om det. Jag ska prata om någonting som heter phishing, men vi kan kalla det, att det är fiske, helt enkelt, nätfiske. Och Det går ut på att den kriminella fiskaren han vill ju ha information från offret, de han kontaktar. Och det kan vara allting från att han skickar ut mejl om att han vill ha bankkortsuppgifter eller lösenord eller någon annan känslig information som man som mottagare av det här mejlet naturligtvis inte borde lämna ut. Men han beskriver sig ju vara någon som mottagaren av det här mejlet har förtroende för, så att man blir lätt vilseledd. Eh, tittar man också vad han kan göra vidare, det är att han också kan smitta med skadlig kod mottagaren av det här mejlet, om man till exempel har en länk inbakad i mejlet eller att han bifogar en fil som man tror kanske ska vara en faktura eller man tror det ska vara några bilder, eller vad som helst egentligen. Och när man klickar ner dem så kan man bli smittad. Och den här skadliga koden, det kan vara allt från att de vill stjäla dina bankinloggningsuppgifter eller att de vill titta vad det är för lösenord du använder på olika ställen och så vidare. Så hur han gör, det är gemensamt. Men vad han vill åstadkomma det är alltså allting från att han vill ha dina kortuppgifter till att han vill då smitta dig med en skadlig kod då, som kanske stjäl alla dina pengar. Och antalet mejl som skickas jorden runt det är fantastiskt stort. Alltså, Man kan inte riktigt ta in 3,4 miljarder falska mejl skickas jorden runt varje dag. Som tur var så rensar våra vanliga dataprogram, som all, vi alla har installerade, bort väldigt många av de här. Men ni som jag vet ju att många slinker igenom. Man får de här konstiga mejlen. Förhoppningsvis ser man dem som konstiga så man inte tror att de är äkta. Men vi kommer dit. Eh, då kan man fråga sig hur hittar de mejladressen? Hur vet de att de ska skicka till Jan Olsson här? Det är, den här uppgiften är gammal. Det finns miljarder med mejladresser till salu på det vi kallar darknet, det vill säga att få tag i hundratusen svenska mejladresser. Det är inga problem. Det kostar ingenting och det utnyttjar de här kriminella så att de kan skicka ut till så väldigt många så är det bara en på tusen som nappar på deras falska mejl så gör de sig en förmögenhet. Så det här kommer att fortsätta. Vi som använder nätet måste bli duktigare på att identifiera om det här är ett falskt mejl eller om det är ett äkta. Då kan man fråga sig också, jag tar med många slides här, ber om ursäkt för det, men följ den råda, röda tråden här bara i mitt resonemang. Det är att mail har ett värde i sig. I det här fallet så är det världens dyraste dataintrång. Det är ett företag som hade ett dataintrång där de blev av med alla kunders mejladresser, det kostade dem då någonstans 40 miljarder kronor i, i böter och, och, och andra avgifter för att de hade blivit av med de här. Så våra mejladresser är viktiga. Men till, gå tillbaka nu till traditionellt nätfiske. Hur gör de här? De skickar ju då ju ett mejl där avsändaren är någon man har förtroende för. Det kan ju vara till exempel ens kusin som hör av sig, eller det kan vara ens bank eller polisen, varför inte, eller arbetsgivaren som hör av sig. Det är en avsändare man känner igen och sannolikt har ett visst förtroende för. Det är gemensamt. Sen kommer då en textmassa som påstår en det ena, eller det andra. Det kanske är skatteåterbäringen minsann som kommer. På något sätt så vill de vilseleda dig i texten att göra någonting du inte borde göra. Det vanliga är att man ska klicka på en länk eller något annat. Det här är ett typexempel vi ser här nu. Det här är jättebra gjort. Det ser absolut ut som Postnord har skickat det här och definitivt, det är så här det skulle se ut om Postnord har skickat det. De säger, någonting har gått fel. Du måste fylla i din adressuppgift igen för att kunna ta emot ett paket. Och Klickar man vidare så kommer man till slut fram till att dessutom kostar det dig ett par tier för att de ska skicka paketet igen, och då vill de ha dina kortuppgifter. Det här är traditionellt nätfiske. De vill komma åt dina kortuppgifter så de kan handla för dem. Du får notan, de får varan. Så man ska aldrig fylla i kortuppgifterna när man får den här typen av mejl. En annan variant är att man riktar in sig på någon målgrupp. I det här fallet har man använt Facebook, ett ypperligt verktyg för bedragarna att använda. Där har de skapat ett konto i IKAs namn. Det här är inte Ika, men tydligen får man det för Facebook eftersom det här fortlever hela tiden. Man har skapat det här kontot. Man kan ju fråga sig vem ska de skicka sina messenger till. Det vill säga, kontaktar jag dig som kompis via messenger, då ser du att det här är jag på den här bilden. På, jag har ju tagit ett foto via messenger. Så vad de gör det är att de kontaktar alla som är medlemmar eller har likat och riktiga Ica och skickar ut meddelanden till dem så att de ska bli lurade. och Det ser ut så här. Titta på den här bilden. Jag tycker den är väldigt bra. Först, avsändaren är Ica. Man ser varumärket. Absolut tryggt igenkännande. De använder vissa, vissa te tekniker. De som säger att det var länge sedan vi hörde, du var med i en tävling. Du har vunnit en låg summa pengar, en mindre summa pengar. För att hade de här skrivit, att, som de gör i vissa andra hänseenden, att du har ärvt 200 miljarder kronor. Väldigt många hade ju inte gått på det här, men här är mindre summa pengar. De lägger dessutom till att för att du ska få pengarna måste du identifiera dig som att du är du, annars kanske vi skickar pengarna till någon bedragare, säger Ica här. Därför ska du använda ditt BankID och det ska man naturligtvis inte göra. En sista igenkännelsefaktor som alltid finns med, eller väldigt ofta, det är att det är väldigt bråttom det här så att du inte ska börja tänka efter. det, det här är sannolikt? Jag har inte ens varit med i en tävling, har jag ändå vunnit pengar? Men allt det här sammantaget gör att i det här fallet var det många som gick på det här. Och det här förekommer naturligtvis också i sms och då kallas det smishing. Ingen större skillnad i övrigt. Det är exakt samma sak. Det kommer nå från någon man har ett förtroende för. Man ska göra nå någonting, klicka på en länk eller någonting annat. Och det kommer medföra en ekonomisk skada för dig om du gör det. Eller så ringer man. Det här är tyvärr väldigt stort just nu. Det jag tror att det är uppemot 60-80 miljoner kronor i månaden som försvinner från de äldres konton just när man använder telefonen och så ringer man och säger hej, det här är banken eller någonting annat. Och skulle ni titta på er smartphones i, i rutan så står det ju också att det är bankens telefonnummer eller polisens eller någon annans telefonnummer som ringer dig. Det gemensamma här det är ju att de vill att du ska lämna ut till exempel din, din kod till din bankdosa eller du ska logga in med bankid. De kontaktar dig för att göra det här och när någon kontaktar dig för att göra det, då ska du aldrig göra det. Det är en väldigt stor skillnad om du ringer banken av någon anledning. Då kan banken be dig att logga in med bank-id. Men kontaktar de dig, då är det aldrig banken som kontaktar dig. Det ska du veta. Om man nu går in på skadlig kod, jag är väldigt forcerande, det vet jag. Det är jag känd för, att höll jag på att säga. Så kan det se ut så här, fortfarande bara ett mejl som påstår att du har köpt en vara som kostar någonting och det innehåller också en bifogad fil som heter cdon.någonting. Det här är typiskt. Du blir irriterad. Du har ju inte beställt någonting från Cdon som du vet vad det är för ett företag. Men vad gör du? Jo, du klickar för att se vad det här är för en faktura som du blir pålurad. Och gör man det så riskerar man då att bli skadad eller ladda ner en skadlig K till sin dator som helt enkelt tar över din ekonomiska situation. Den stjäl dina pengar. Så, så enkla kan de här se ut. Så, så Får man den här typen av mejl så vet man att det här är någonting som man inte ska klicka på eftersom man inte har beställt någon vara. Är man tveksam Ja, men slå upp då på Google, cdon.com, och så ringer man och frågar dem på det telefonnummer man hittar där, om det här verkligen, vad det här är för någonting. och Då kommer man ju få reda på att det här var ju inte sant. Det är inte de som har skickat det här. En annan teknik är ju naturligtvis att man inte ska ringa det telefonnummer som eventuellt står i mejlet, för det var det som bedragen har lagt dit. Här är en annan variant. Ransomware, vad är det för någonting? Ja, det är utpressning. Man kan alltså förmås att ladda ner en kod som krypterar ens filer och gör att man inte kan komma åt filerna något mer. Man kan inte använda sin dator. Och om man inte betalar en lösensumma, de ser också ut så här. Ett vanligt mejl, i det här fallet ser det ut att vara från Postnord. Och ska man klicka på en länk och då laddar man ner den här skadliga koden. Då kan man ju fråga sig, vem är tillräckligt dum för att gå på phishing? Det här verkar vara någon stående, man känner skam om man går på det. Jag kan säga så här att jag har gått på det här. De, jag har massor med kollegor inom polisen som har gått på det här. Alla kan gå på det här för att det sker så fort. Och jätteofta är det att man kanske får ett telefonsamtal eller, eller rättare sagt så här, man får ett sms på mobiltelefonen. Eller man läser mejlet på mobiltelefonen. Man är på väg någonstans, kliver på ett tåg och just då trycker man när man är stressad. Man hinner inte tänka efter det, tycker man själv. Så man ska alltid tänka efter före när det handlar om att man får mejl eller sms när man ska klicka på någon länk eller en bifogad fil. Och som sagt var, alla kan göra det. Eller åtminstone kan jag göra om jag säger så. Men går det att skydda sig? Ja, det är klart det gör. Tittar vi på phishing så finns det några saker som jag tycker man ska trycka på. Går man in på internetstiftelsen eller msb eller polisen.se så står det ytterligare några. Men de här tycker jag är bra. Bondförnuft är nummer ett. Är det sannolikt det som står här? Har jag vunnit någonting fast jag inte varit med och tävlat? Där ska man lägga mycket krut på. Fundera på, är det troligt att det här är ett äkta mail eller sms? Och Sen kontrollera stavningen på avsändaren. Du, du känner ju en Jan Olsson som jobbar på företaget, beskab.se. Absolut, det vet ju du. Men de här två adresserna som ser identiska ut, är inte det. För den ena adressen stavar man Beskab med Q och det andra med G. Det ena är äkta, det andra är en domän som skapades och köptes för att användas i bedrägligt syfte. Så de här två är olika. Det ena är äkta och det andra är falskt. Det ska man vara noga med. Ett annat tips är att man kan lägga muspekaren ovanpå adressen som de utger sig komma från, till exempel, eller en länk. Och då kommer det dyka upp nånting annat under om det är ett, en falsk adress. Eller stor chans att det gör det. Så lägger man muspekaren på avsändande adress, där det kommer från. Det dyker upp en ruta då med en helt annan mejladress ja, då vet man ju också att det här är falskt. Och sen titta på språket, hur man skriver. Är det korrekt svenska eller är det som den man, som har skickat det här brukar uttrycka sig? Är det snack om att det ska vara bråttom att genomföra någonting? Och Ska man inte berätta det här för någon för att det är en affärshemlighet eller att det är tips som inte du inte får berätta att du har fått eller någonting annat, då ska man dra öronen åt sig naturligtvis. Men när jag ändå är här så passar jag på att jobba lite vidare. här. Och Det är att man ska skydda sin identitet. Och Då tycker jag man ska skaffa en digital brevlåda för det. Det finns varianter på dem, allt från Kivra till, till min myndighetspost till exempel. Vad är det för bra med det? Jo, jag, när jag ska läsa min post så måste jag använda min e-legitimation för att öppna och läsa post. Ingen annan kan göra det. Ingen annan kan vittja min brevlåda eller någonting annat. Och Sen så tycker jag att man ska gå in på Skatteverket, lite reklam här, och kryssa i att man ska använda e-legitimation för att ändra sin mantalsadress. För då kan ju ingen annan ändra din mantalsadress och skära din post. och Ingen annan heller kan bli ditt deklarationsombud. Mycket information på kort tid, jag vet. Men gå in på Skatteverket. Det är lätt att hitta just de här funktionaliteterna som skyddar er lite extra, helt enkelt. Och Bankkort, det är ingenting som egentligen jag skulle ha pratat om idag, men jag tar det i alla fall. Fundera hur ni använder era bankkort. Ett exempel är ju till exempel ju om man ska handla på nätet eller om man ska utomlands och, och, och resa. Då kan man ju ha ett bankkort som inte är kopplat till ens lönekonto eller som har någon sorts kredit. För då kan man ju varannan dag föra över en mindre summa pengar till det kortet. Och Blir man då av med kortet så blir man inte av med hela semesterkassan. Eller, man handlar på nätet med det kortet. Blir man då av med informationen så finns ju bara den lilla summan pengar som man förde över att förlora. Mycket enkla tips. Allt från håll handen för när du knappar in din kod. För då kan ju han bakom dig inte titta över axeln och se vad har du för kod. Och sen stjäla ditt kort och gå till en bankomat. Mycket enkelt. Kanske känns dumt, men jag gör det själv. Går jag till en bankomat lägger jag handen över och knappar min kod. Helt enkelt. För Det skyddar lite grann. För Det handlar inte om att man kan bli helt fri från risk men man kan minska risken med de här enkla knepen. Definitivt någonting alla borde göra. Och sist då, mest komplicerade här. Man får ofta... Eller man kan få förfrågningar ibland när man är ute och surfar, eller vad man än gör. Vill du slå på tvåfaktor Vad är det för någonting? Jo, det är alltså två stegs identifiering kan man säga. Och det låter ju komplicerat, men det är det inte. För tänk hur man använder en smartphone här. Det är tre stegs trestegsidentifiering. Du har din telefon. Det är bara du som har den. Du sätter ditt fingeravtryck på den eller ditt ansikte för att öppna den eller ett lösenord, då har vi två faktorer. Och den tredje faktorn är, ska du gå ut och göra någonting så använder du en e-legitimation om du ska in på Skatteverket eller om du ska in Försäkringskassan eller om du ska in på 1177 eller vad du än ska göra. Är det är den tredje faktorn. Att de kriminella kommer över en faktor här, det är ganska sannolikt att de kan. Att de kommer över alla fler, det vill säga att du använder fler lösenord eller fler sätt att identifiera dig, det är mycket mindre risk. Där någonstans tackar jag för mig. Och då säger jag också tack för mycket information som sagt. Men det är, det är alltid bra och än en gång, det går att se det här i efterhand. Sen. Eh, men jag tänkte att jag, jag tar lite frågor med dig också, för nu vi har faktiskt lite tid. Eh, så att Jag tänkte börja med två frågor som vi fick in på, på Youtube. Eh, den första var, eh, jag kommer inte, eh, det är ungefär det här. Eh, varför är det så svårt att komma åt den här typen av brottslighet? ja Det beror på vilken variant man tittar Tittar man på de som ringer upp och förmår personer att lämna ut uppgifter och mer eller mindre ruinera dem. De får vi ofta tag på, tyvärr, eftersom de befinner sig i Sverige. Men tyvärr så är det så att det, är så, det genererar så mycket pengar till de kriminella så det blir fler och fler grupperingar kriminella som genomför brotten. Så tar vi en står det två åter. Tyvärr, alltså. Så här kräver... Det, vi skulle aldrig kunna klara av att att gripa alla, det går inte, utan vi måste alla bli bättre på att genomskåda det här. Och det här är viktigt. Jätte, jätteviktigt. Men det, det, alltså det här med att genomskåda det, vi, vi kommer ju prata lite mer om, om källkritik och tillit mm. sen. Men, men vad, vad krävs egentligen för att man ska... Alltså Vad är det första man ska göra? Du pratade om det här med att ha muspekarna över till exempel för att se var det är ifrån. Men vad är liksom det, det första steget som du kan rekommendera? Ja, det första steget är det, det att man ska... Eh, man, Digitaliseringen har ju medfört massa saker. Det är det att, vi, att helt plötsligt ska vi få någonting på en skärm. och Många av oss tycker att det vi får på skärmen, det är alltid äkta. Jag vill, inte, jag vill snarare att man ska använda digitalisering. Alla ska komma ut mer på nätet. Mm. Men man ska ha en liten sund försiktighet. Man ska definitivt inte undvika att vara på nätet. Det är helt fel. Men var lite sunt försiktig och framförallt bondförnuft där. Mm. Jag menar, Säger de att du har vunnit pengar och inte varit med och tävlat, tro inte på det. Säger de att du, nu kommer skatteåterbäringen och så vill de ha dina kortuppgifter för att skatten ska komma in på kortet. Det är inte heller troligt, utan bondförnuftet räcker långt. Mm. Säkerligen 70-80 procent av fallen skulle försvinna om man, om man tänkte efter några gånger till. Okej, okay. men och, polisen och MSB har ju en, en kampanj mm. för det här, eller hur? För att öka uppmärksamheten. Kan, kan du berätta lite mer om den? Jag tänk säkert, kampanjen är någonting som återkommer. Just i år är den väldigt stor, för det är ett regeringsuppdrag. Då. Så vi har uh, kört den kampanjen i flera månader. Men det är ett crescendo just nu i oktober. Och där handlar det om att vi ska ut och varna företag, allmänhet, organisationer, alla egentligen, och hur de ska bete sig när det handlar just om phishing och ransomware. Och man, man ska också vara källkritisk. Det är någonting som är teman. De här temana är inte bara vi i Sverige, MSB och polisen, som tittar på utan hela Europa och USA är också med i det här. För det här styrs då, det blir det överkurs och ganska intressant. <laughs> nerifrån Europa i en organisation som heter NISA. Så det här är enormt stort. Och Det passar så utmärkt att digital idag ligger mitt i smeten här, för att då kan jag då få mer pang för pengarna att komma ut och nå så väldigt många mer människor. Det är perfekt. Det är underbart. Bra, eller hur? Och sen så var det en till sak här som vi diskuterade lite innan. Finns det någon skillnad i vilken typ av bedrägerier som tenderar att drabba yngre respektive äldre personer? Ja, det, det, det finns ju... Det finns ju det här, vi måste slå, slå ihjäl några myter här. Ja. Det, det är så här att... De här man ringer till exempel, då ringer man oftast de äldre. Och då, då, då tror ju en del att ja, men det är för att de äldre är mer lättlurade. Vilket det är, nu höll jag på att svära, inte alls sant på något sätt. Utan det finns forskning på det också. Ni kanske också har gjort studier. Det vet jag inte. Men de som oftast å, åker dit mm. är män mellan ja, 20 till 30 år. Mm. För de är medvetet risktagande. Jag har en son som är i den Åldern och han tycker inte han behöver något antivirusprogram för det går bra ändå. Okay. Så, de äldre de har mera tillförsikt och tänker efter. Men då kan man fråga sig, okej. Okay. Varför är det då de som drabbas av det här? Jo, därför de har pengar på banken. Det har inte en 20-åring. Det är nummer ett. De vill ju komma åt pengarna. Mm. Och jag, egentligen behöver man nog bara stanna vid nummer ett där eftersom det är där man kan göra de här enorma vinsterna som kriminell. Mm. Du kan ju lura många 20-åringar som helst. De har ju inte en krona på banken. Nu, nu generaliserar jag som ni hör. Absolut. Men så det är ingenting. Alltså, de äldre är snarare mer eftertänksamma än de yngre. Mm. Men de är liksom bättre, bättre byten. Eller vad de ska är bättre säga, byten. Som, Därför som, kanske man fokuserar 90 av sina attacker mot de äldre mm. istället för de yngre. Men, mm. men om de äldre bara gör mm. de här efterforskningarna som vi har pratat om och spelar upp den här sekvensen en gång till och läser vad det är som står där, mm. då minimerar man riskerna för att bli utsatt för brott. En till fråga som dök upp på, på Youtube, också, bara, som jag tänkte att, att det kan vara bra att ta. Kan man råka ut för den här typen av bluffar för att man har accepterat cookies när man surfar runt? Alltså cookies, det, det, jag, jag har inte kommit in på det här. Man kan... Man kan ja, det, det, alltså cookies det kan ställa till det. Okay. Då, för, på Det sättet att gå förbi fler faktiskt också. Ah. Men det behöver vi inte komma in på, tycker jag. Eller jag ska inte komma in på när jag lämnar ut de här generella tipsen. För det finns ingenting som är 100 procent säkert. Nej. Vi ska ju prata och föreslå det som är 85 procent säkert. Nej. En viss risk finns det alltid. Men det gör ju att det finns en jättestor risk när man går över gatan också. Att man kan bli Så man ska ta bort rädslan för internet, absolut. Och en, en sista fråga då, lite grann. Kan du, kan du Liksom bredare beskriva lite hur polisen jobbar mot sånt här eller med sånt här? Ja, alltså, polisen jobbar naturligtvis med utredningar, vi ska ja. utreda brott. Så, men det kommer jag underfund med för 30 år sedan någonstans där jag började vi kommer aldrig hinna ifatt. Vi har 1,6 miljoner anmälda brott och mångfald, många fler brott begått som inte är Vi kan inte utreda bort det. Vi ska inte sluta att utreda och låsa in folk. Absolut inte. Vi måste lägga mer krut än vad vi gör idag på prevention, alltså förebyggande arbetet. se till att inte brotten sker och försöka instruera, precis som Internetstiftelsen, ut i skolorna med information. För det är den kommande generationen internetanvändare. Mm. De måste lära sig vad internet är, att allt inte är sant. och Den som kontaktar er kanske inte är en tolvårig kompis utan en farbror man definitivt inte ska träffa mm. och leka med. Utan det här måste byggas upp. och Det man säger på nätet, man beskyller varandra, näthat och näthot det är någonting som består och kommer alltid finnas där. Man tror att man kan göra saker på nätet. Det är inte lika farligt som det fysiska livet. Det är precis tvärtom. Det är mycket, mycket värre. Varför då? Varför är det du värre? Därför du? att det du säger och gör där, det kan läsas av miljoner människor och det försvinner inte tvärt emot mm. vad många säger. Ja, det går att få bort. Det gör det absolut inte. Det är alltid någon som har laddat ner och, mm. och laddar upp det igen. Så det är skillnad. Om jag träffar dig på gatan, mm. då är det du som hör vad jag säger till dig när jag kallar mm. dig för en det ena, en det andra, kanske din kompis också. Mm. När jag säger det här på nätet, då är det ju globalt. Mm. Mycket, mycket värre. mycket värre. Tänk så. Eh, Okej, okay. så ska jag tänka. Det, nej men det, jag, jag är med dig på det, faktiskt. Eh, vet du vad? Det, har du någonting mer du vill tillägga? Nej, det, jag tycker det är bara fascinerande att vi kan göra just de här typen av event och nå ut till så väldigt många. Ja. Det är där vi har de stora vinsterna för ja. framtiden. Jag tror det också. Det är, det är väldigt kul att ha det här. Vet du vad? Jag kom på en till fråga nu. Ja. Eh, ungefär hur många sådana här bedrägerier sker i Sverige varje år? Har du koll på det? Just, just, eh, alltså nätbedrägerier, phishing och, och den typen. Alltså, internetrelaterade brotten, ja. det är ju någonstans kanske 70-80 procent av alla brott som finns. Oj. I, Alla har på något sätt ja, med internet att göra. där hittar det. informationen om vad du ska göra inbrott nånstans. Alltså, förstår du? Mm, så i, förstår i, internet är ju en grogrund för en massproducering av brott. Mm. Det, det är det också. Det, utan internet så hade vi inte haft så här många nej, brott. Nej. Det, så är det också. Ja. Och där handlar det inte om att internet ska vi klippa kabeln till, så försvinner brotten. Nej, vi ska anpassa oss och bli duktigare på att använda internet så mm. vi använder det på ett säkrare sätt. Just det. Så, okay. jag. Ja, men det, det är mycket, helt enkelt. Ja, det <laughs> låter det <så>. Det, det <laughs> ja. finns det att göra. Jag kommer liksom okay. inte bli arbetslös. Det, Nej, det det kan. jag. Då kanske ja. vi tyvärr ses här igen om ett år. Då. Garanterat. Men, tack så jättemycket så länge. Mm. Tack. Eh, nu är det faktiskt så att vi ska alldeles strax ta en liten, liten paus. Eh, vi kommer att vara tillbaka här 11.30. I den pausen så tänkte jag passa på att tipsa er om att om ni vill redan nu, ni behöver inte göra nu, ni kan göra det långt senare när ni vill, lära er mer om hur man är säker på nätet så kommer det läggas upp en länk här. Och det, där kan man gå in och där finns det små kurser som man kan gå i hur man blir säkrare. Så att Jag tipsar om det, men känn ingen stress att göra det just nu, utan ta en liten paus, sträck på benen, hämta kaffe, gör vad ni vill. Så länge ni är tillbaka här 11.30, för då kommer Karl Emil att komma och berätta lite mer om sociala medier och hur man håller sig trygg och säker där. Så Vi ses om ungefär 10 minuter. Hej och välkomna tillbaka till det här digitala eventet, som heter Säker som digital idag. Har ni haft en bra paus? Jag hoppas ni har haft tid att röra lite på er, för nu kommer det mer information som jag hoppas att ni gärna in. Jag ska inte stå här och slösa tid utan istället så lämnar jag direkt över till Karl Ebil som är IT-säkerhetsspecialist och eh, årets säkerhetsprofil 2021. Du ska prata lite om sociala medier och hur man håller sig säker där. Det stämmer. Varsågod. Tack så mycket. Tack så mycket. Så jag tar egentligen över där Janne slutade och jag tänkte att vi skulle djupdyka lite i det här med bedrägerier på sociala medier. För Bedragare, de finns där vi finns. och När vi flyttar oss till sociala medier, då flyttar bedragarna sig dit också så att de kan attackera oss där vi befinner oss. Det finns flera olika sätt som de använder för att attackera oss och jag tänkte i den här föreläsningen visa några av dem. Men framför allt så tänkte jag förklara vad det är som ligger bakom de här bedrägerierna och sen ge fyra stycken handgripliga tips kring vad ni kan göra för att avslöja bedrägerier och för att hålla er säkra på sociala medier. På sociala medier så finns det ju allting vi kan tänka oss. Det finns artiklar, det finns nyheter och det finns våra vänner. Våra vänner är där och vi är tätt kopplade till våra vänner. Det är dem vi interagerar med. Det här är det som vi brukar kalla nätverkseffekten. Och vi har till exempel min påhittade vän Alice här. Här har vi en bild på Alice. Alice har en god vän som heter Bob. Där har vi Bob. Alice har en annan god vän som heter Charlie. Och Charlie har en väldigt snygg hatt. Jag hade inte fler såna här enkla illustrationer så jag fick börja lägga på lite hattar för att göra lite skillnad på de här profilerna. Både Alice och Bobby är också vänner med Dave och Charlie är vän med Eve. Där har vi ett gäng påhittade personer. Och alla de här påhittade personerna interagerar med varandra, delar nyheter med varandra och chattar med varandra. De här kopplingarna de används dock till mer än bara det. Kopplingarna används också för att prioritera för användarna vilka inlägg det är som ska visas. För när vi sitter på sociala medier och scrollar så kommer det upp massa inlägg. Det kommer inlägg efter inlägg efter inlägg efter inlägg. Men hur mycket vi än scrollar så kommer det aldrig att ta slut. Det finns helt enkelt mer innehåll att visa än vad vi har tid på dygnet att ta del av all den här informationen, alla de här sakerna som våra sociala medier vill visa. Och Det är därför som våra sociala medier idag har lämnat den tidigare modellen de hade, där de visade vilka inlägg som vi ville ha baserat på kronologisk ordning, när de var publicerade, och har istället gått över till den här mytomspunna algoritmen, sorteringsalgoritmen, prioriteringsalgoritmen som bestämmer vilka olika inlägg det är vi ska få se. Så för en användare då kommer inläggen i den här ordningen och för en annan användare så kommer inläggen i den här ordningen. Just möjligheten att dra nytta av en användares kontakter och användarens kontakters interaktion med olika inlägg på sociala medier och därigenom möjligheten att påverka ordningen som inlägg visas i för användare. Det är någonting som spelar nätfiskare, bedragare och kriminella rakt i händerna. Det är ett fantastiskt verktyg för dem för att nå ut med sina bedrägerier. För ju fler olika typer av interaktioner som ett inlägg får, till exempel gilla-markeringar, delningar, omnämningar och kommentarer, desto högre upp vill våra sociala medier få inlägget i användarnas flöde. Åtminstone användarnas flöde där inlägget är relevant baserat på användarens kontakter och kontakternas interaktioner. Det här, det kan bedragare dra nytta av. Och jag tänkte nu visa fyra olika exempel på bedrägliga inlägg som drar nytta av den här nätverkseffekten för att få spridning på sociala medier. Och om ni tänker, är det här vanligt? Ja, det är väldigt vanligt. De fyra exemplen som jag visar nu, det är fyra exempel från bara de två första veckorna i oktober. Alltså varenda vecka kommer det nya sådana här exempel. Och det jag visar nu det är alltså baserat på att det är det som jag hittade i oktober inför att jag skulle göra i ordning den här föreläsningen. Här har vi det första exemplet. Det första exemplet det är ett bedrägligt inlägg från en sida som utger sig för att vara Biltema men som i själva verket bara är bedragare som utger sig för att vara Biltema. I det här inlägget då skriver de så här. Vi har 200 elcyklar som inte kan säljas på grund av mindre repor. Eftersom den, äh, ja, den äh, fortfarande är i gott skick bestämde vi oss för att ge den till alla som skrev grattis. Och Vad händer i kommentarsfältet då? Jo, det överöses av sådana här grattiskommentarer från massa olika användare. Jag har censurerat här namnen och bilderna. Men det som händer då, det är att när de här kommenterar grattis och delar det. Ni ser, vi har 32 kommentarer och 53 delningar på det här inlägget då visas det för fler av deras kontakter och då når det ut på bredare front. Ett annat exempel det har vi här från bedragare som utger sig för att vara shell och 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 De här bedragarna de är faktiskt inte speciellt duktiga ens för ni ser det där det är inte en Kjell company butik. Det är någon helt annan butiksinredning. Och jag som en gång i tiden faktiskt jobbade på Kjell Company, jag vet att Kjell Company säljer inte ens KitchenAid som är det som bedragarna lockar med i det här fallet. Här skriver de så här. Vi är glada att kunna meddela att vi kommer donera dussintals nya KitchenAid-mixers som inte kan säljas på grund av mindre repor och mindre skador. Alla i gott skick. Så vi kommer att skicka dem slumpmässigt till alla som kommenterar Vinn före den 15 oktober. Punkt, mellanrum, fyra stycken utropstecken följt av en mening som inleds med liten bokstav. Hoppas allt är användbart. Samma sak här. Massvis av olika kommentarer där någon skriver vinn vilket då leder till att de som har kommenterat vinn de kommer ha vänner och bekanta där det här inlägget visas med högre sannolikhet. Jag tog det här exemplet för att här har bedragarna kommit lite längre. Ni ser här har bedragarna kommenterat tillbaka också. Så här skriver bedragarna tillbaka till alla som har kommenterat. Tack för den trevliga kommentaren. Din flytt är nästan klar. Jag måste fortfarande slutföra valideringsprocessen först. För att göra detta, dela helt enkelt det här inlägget med de tio aktiva grupperna du är med i. När detta är klart kommer det ta 24 timmar att kontrollera allt. Lycka till! Igen, bedragare trycker på att det ska delas vidare. De vill få större spridning. De är inte ens speciellt duktiga, så jag tror att det är en bot som klistrar in det här. Alltså en dator som gör det automatiskt. För Scrollar vi ner lite, då var det en användare som kommenterade fusk. Men bedragarna svarade ändå, tack för den trevliga kommentaren. Så de gör det där automatiserat. Tredje exemplet. Vi har Lidl, matvarukedjan. Och här har vi då en, ett inlägg på Facebook som heter Present till dig. Och bedragare då, som utger sig för att vara Lidl Med anledning av Lidlis 90-årsdag skickar vi en speciell presentförpackning till alla som delar och kommenterar klart innan den 15 oktober klockan 18.00. De skulle ju valt för ja, 14 oktober så att inte någon hade hunnit kolla på den här föreläsningen först. Men kollar vi i kommentarsfältet då har vi där massvis gillat och delat. Och Det här får spridning. Kolla! När jag tog den här skärmdumpen en dag efter att det hade lagts upp. 6800 kommentarer och 13 000 delningar. Det här når ut. Problemet är inte på något sätt heller isolerat till bara Facebook eller bara företag som får sitt varumärke utnyttjat. Det händer på alla sociala medier. Jag tog ett exempel från Instagram också. Där har vi eh, svenska popartisten Ida Redig som eh, tyvärr råkade få en falsk version av sin profil upplagd. Kollar vi på det som bedragarna vill åstadkomma här så är det att 1. Gilla och dela inlägget. 2. Registrera dig på deras speciella webbplats. 3. Kommentera kärlek. De hade ändå gjort lite research kring Ida Redigs målgrupp. Men hur kan vi avslöja att det här är en falsk profil? Ja, det finns flera sätt men ett sätt som vi kan delvis avslöjade, det är inget hundraprocentigt sätt. Det är att kolla längst upp i profilen. För där ser ni att den här falska profilen den heter ida.redig understreck och sen inget mer. Kollar vi på den riktiga så heter den ida-understreck-redig och sen har vi den här lilla verifieringssymbolen. Alltså verifieringssymbolen som finns på till exempel Twitter och Instagram som här och Facebook för den delen. Den bekräftar att de som driver det sociala mediet har säkerställt att personen som äger kontot är personen som han eller hon utger sig för att vara. Så den riktiga profilen, den har den här lilla blå bocken som indikerar att här har vi kontrollerat att det är faktiskt popartisten Ida Redigs riktiga profil. Jämför vi det med den bedrägliga profilen, då ser vi där saknas det märket. Men på den riktiga profilen, där finns det. Men som jag sa, det här är inte hundraprocentigt. Anledningen till det, det är att den här valideringsprocessen där det sociala mediet säkerställer att personen är den som han eller hon utger sig för att vara eller företaget är det företag som de utger sig för att vara. Det är en manuell process. Och Därför är det långt ifrån alla som har sina konton verifierade på alla sociala medier. Om vi bara kollar på de fyra exemplen som vi har nu från början av oktober, då kan vi kolla på Biltema, Kjell Company, Lidl och Ida Redig. På Facebook, där är det Biltema, Lidl och Ida Redig som är verifierade. På Twitter, där har inte Biltema något konto och de tre andra de är inte verifierade. På Instagram, där är det igen samma sak. Där är inte verifierad medan de tre andra är. Kollar vi på de partners som är med och anordnar det här, då kan vi se om de är verifierade. På Facebook, ja där är Internetstiftelsen, Polisen och MSB verifierade. Men Digital Idag är det inte. På Twitter, där är det samma sak. Och på Instagram, där är det bara Polisen som är verifierad. Så i och med att det inte finns någon lösning som gör att alla profiler som är äkta kan bli verifierade så kan vi bara använda verifieringsmärket som en extra säkerhet. När vi ser det, då kan vi veta att det är den rätta profilen. Men när vi inte ser det, då kan vi inte veta att det är en falsk profil eller om det är den äkta profilen. Lyckligtvis så finns det en hundraprocentig lösning för att kontrollera vilken den rätta profilen är. Och det här är någonting som ni kan använda för att säkerställa om till exempel en eh, nyhet som delas från en dagstidning eller en tävling som delas på sociala medier faktiskt kommer från organisationen som utger sig för att ha publicerat inlägget i fråga. Det är också någonting som kan användas för att avslöja alla nätfiskeattacker kontrollera den rätta avsändaren, den rätta domänen, så som Jan Olsson pratade om tidigare. Och Vad är det? Jo, det är att besöka er favoritsökmotor. Ni kan ta vilken av de stora sökmotorerna ni vill. Till exempel Google, eller Bing, eller DuckDuckGo eller StartPage. På sökmotorn så söker ni efter den organisation eller den eh, popprofil som ni vill hitta den rätta webbplatsen till. Så om jag till exempel vill hitta den rätta webbplatsen som Internetstiftelsen driver, då söker jag efter Internetstiftelsen. I sökresultatet som kommer upp då, så har vi först annonser längst upp och sen har vi det organiska sökresultatet som det kallas. Det riktiga sökresultatet. Det som inte är påverkat av annonser. Vi ser att den översta saken som ni ser här, det är en annons. Vi ser annonsmärkningen där. Den är liten, men den finns där. Ignorera alltid annonser. För det händer att bedragare som vill sätta upp falska webbplatser köper annonser på Google eller Bing för att få dem långt upp i sökresultatet. Så första saken, kom ihåg, ignorera alla annonser. Kolla istället på det första organiska sökresultatet, det första riktiga sökresultatet, det första sökresultatet som inte har en annonsmärkning. Det sökresultatet kan ni vara säkra på att är den rätta webbplatsen. Jag kan veta att där har vi Internetstiftelsens riktiga webbplats, inte en bedragares webbplats. För både Google och Microsoft de sorterar det här sökresultatet baserat på väldigt många olika parametrar. Men en av de tyngsta parametrarna det är hur många andra trovärdiga webbplatser som länkar in till webbplatsen i fråga. Och En bedragare kan aldrig få en bedräglig webbplats att hamna högre upp i det riktiga sökresultatet, det organiska sökresultatet, än den äkta webbplatsen. För de kan inte få trovärdiga webbplatser att länka in till en bedräglig webbplats. Så här vet jag. Där är Internetstiftelsens riktiga webbplats. Klickar jag på den länken då kommer jag alltid att hitta länkar till eh, till exempel då Internetstiftelsens sociala medier. Här. här fick jag klicka mig vidare till deras om oss-sida. Men oftast så finns länkarna till sociala medier nere i, ja, längst ner på varenda webbsida. –för att Alla organisationer vill trycka så mycket trafik som möjligt till sina sociala medier. Och I och med att jag kan vara säker på att det här är den riktiga webbplatsen då kan jag också vara säker på att länkarna som går till sociala medier därifrån är till de riktiga sociala medieprofilerna. Så här vet jag att Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter och Youtube som det länkas till härifrån, det är de riktiga profilerna och inte några bedrägliga profiler. Så får jag en konstig länk vid något tillfälle, en underlig länk som visas i till exempel en falsk eller en kanske falsk tävling eller en kanske falsk nyhetsartikel. Kolla då ifall den verkligen kommer från organisationens rätta webbplats genom att leta upp den rätta, eh, förlåt, eh, rätta profil. Genom att leta upp den rätta webbplatsen på Google eller Bing och se om de länkar till profilen som har delat det här inlägget. Vad är det bedragare gör då? Varför vill de få oss att eh, liksom interagera med blufftävlingar och liknande på nätet? Ja, Det finns flera skäl. Och, eh, de fyra vanligaste, det, det finns fler, men de fyra vanligaste i min mening som jag ofta stöter på, det är att de vill samla in personuppgifter, få någon att fångas i en prenumerationsfälla, komma över någons kortuppgifter eller komma över någons lösenord. Och jag tänkte vi tar ett exempel på varje. Personuppgifter, det har vi faktiskt ett exempel på från de här sakerna som vi kollade på inledningsvis. För den här falska tävlingen för en eh, sån här, eh, Kitchen Aid-mixer, den syftade just till att samla in personuppgifter. Bedragare hade publicerat en falsk tävling som ledde till sidan som ni ser nu. Och poängen med det, det var att få in personuppgifter som de sedan kunde sälja vidare till eh, lite skrupelfria bolag som vill ha personuppgifter. Den falska Ida Redig-profilen den ledde till den här sidan där man kan registrera sig gratis på 123shapeme. Det var bara det att det var inte så där jättegratis därefter. Jag provade att registrera mig här, eller jag registrerade min påhittade vän Alice. Och Det som hände det var att när jag hade registrerat mig gratis då fick jag ett sms som jag skulle bekräfta. Och Hade jag bekräftat det då hade jag tecknat mig för en prenumeration där jag hade fått betala någonting varje månad. Kortuppgifter. Ja, en annan av de här sakerna som vi såg i början ledde till den här sidan där jag kunde få köpa en iPhone 13 Pro för bara 20 kronor och 63 öre. Det enda jag behövde var att knappa in mina kortuppgifter. Och Det de ville komma åt det var just mina kortuppgifter. Och Sist men inte minst, lösenord. Det här som ni ser just nu det är faktiskt en nätfiskesajt som jag själv har satt upp i demonstrationssyfte. Det här är alltså inte någonting som någon av de tidigare exemplen länkade till utan det här är en nätfiskesajt som jag har satt upp bara för att demonstrera vad som går att göra. Det här ser ut som Facebooks vanliga inloggningssida men det är inte Facebooks vanliga inloggningssida. Och det kan vi se, för att om vi zoomar in här i adressraden, då ser vi att uppe i adressfältet, där står inte facebook.com. Där står facebook.com.loginpbkdf2.info. Det ser ut som den riktiga Facebook-inloggningssidan, men den är falsk. Och Om någon knappar in sina inloggningsuppgifter på den här falska Facebook-inloggningssidan, då skickas inloggningsuppgifterna istället till mig som den onda bedragaren. Jag har självfallet gjort så att den här sidan inte är tillgänglig på publika internet, för det hade varit direkt oetiskt av mig. Men det hade inte funnits någonting som hindrat mig. Vända varning undrar kanske ja men, det finns ju ett hänglås i adressfältet. Ska inte hänglåset betyda att det är en säker webbplats? Nej. Det är en av de absolut vanligaste missuppfattningarna. Det där hänglåset det är extremt missuppfattat. Klickar vi på det så ser vi att det står att anslutningen är säker. Det betyder att inte någon som sitter på samma wifi-nät som oss kan avlyssna vad vi skickar för användarnamn och lösenord när vi knappar in det på vår dator. Men det är fortfarande en bedräglig webbplats. Så hänglåset har inte någon att göra med huruvida man kan lita på webbplatsen eller inte. Hänglåset säger bara att den här webbplatsen kan du logga in på säkert om du är på ett publikt wifi-nät på till exempel ett café eller liknande. Det säger ingenting om webbplatsens innehåll. Även bedrägliga webbplatser har hänglås i adressfältet. Sättet som vi säkerställer att vi inte råkar knappa in våra inloggningsuppgifter på förfalskade webbplatser, det är att vi själva letar upp dem via till exempel Google eller Bing. För kom ihåg, när vi söker efter Facebook, Twitter, Instagram eller liknande på Google eller Bing, då kommer alltid den riktiga webbplatsen att ligga högst upp i det organiska sökresultatet. Bortsett från annonserna. Varför i hela friden skulle då en angripare vilja komma över lösenord? Alltså jag menar, personuppgifter, det är lätt att förstå. Det kan de sälja vidare. Och prenumerationsfällor, det är också lätt att förstå. för Då får de pengar hela tiden från användarens telefonräkning. Och eh, Kortuppgifter, uppenbart. Det handlar på någon annans kort. Vem har inte velat göra det någon gång? <laughs> Men, Lösenord, varför vill de egentligen komma över det? Varför är till exempel ditt lösenord, du som tittar på det här, varför vill angripare komma över ditt lösenord? Jo, på grund av nätverkseffekten som vi pratade om inledningsvis. För vad händer om till exempel min gode vän Alice här, om en angripare skulle komma över hennes lösenord till Facebook, vad kan de göra då? Jo, då kan de ju utge sig för att vara henne när de kontaktar Bob, och Charlie och Dave. Då kan de skriva till exempel ”Hej Alice, minns du det här?” med en liten länk som leder någonstans. Eller ”Snabb fråga Alice, jag har jätteont om pengar, kan du swisha snabbt till det här numret?” Någonting sånt. I och med att när vi kommunicerar med varandra via sociala medier så gör vi det oftast via text inte via röst. Och Då är det så lätt för bedragare att komma vidare med sin attack, att börja attackera vänners vänner om de bara lyckas få fotfäste hos ens vän. För sen kan de använda den här nätverkseffekten för att kontakta vännens vänner och försöka lura dem att gå i samma fälla som vännen en gång gjorde. Så nätverkseffekten kommer återigen in och spelar angriparna rakt i händerna. Så, vad kan vi göra? Vi har redan lärt oss vad vi kan göra för att liksom hitta de rätta profilerna, de rätta webbplatserna. Men vad kan vi göra för att hålla oss trygga och säkra på sociala medier? Tre stycken konkreta exempel ska ni få nu. Tre stycken åtgärder som är lätta att implementera, alltså att vidta. Jag kommer inte guida steg för steg, för det har vi inte tid här. Men ni kommer få ett tips på slutet för er som vill veta mer om de sakerna som jag pratar om nu. Den första saken som ni bör göra, den första och viktigaste saken, det är att fundera över era lösenord. Använd unika och starka lösenord överallt. För om ni använder samma lösenord på fler ställen och en angripare kommer över lösenord på ett ställe, då kan angriparen logga in som om de vore er på alla andra webbplatser. Och Jag vet, det är lätt för mig att stå här och säga använd unika och starka lösenord överallt. Hur i hela friden ska människan kunna komma ihåg hundratals olika, starka unika lösenord? Det går inte. Det är därför jag förespråkar att använda det som kallas en lösenordshanterare. En lösenordshanterare det är ett litet tillägg till din webbläsare som kommer ihåg dina lösenord åt dig och synkroniserar dina lösenord från din dator till din surfplatta till din mobiltelefon så att du alltid har med dig dem. Lösenordshanteraren som jag använder i det här demonstrationsexemplet den heter Bitwarden och den är väldigt enkel att använda. Jag har installerat den som ett tillägg i min webbläsare här. Då får jag den här lilla ikonen. Klickar jag på den då föreslår Bitwarden, vill du logga in som den här personen, Alice i det här fallet, då klickar jag på att ja, jag vill logga in som Alice på den här sidan och då får jag automatiskt ifyllt det rätta lösenordet. Jag behöver inte komma ihåg alla unika lösenord till alla webbplatser. Jag behöver bara komma ihåg ett lösenord och det lösenordet till lösenordshanteraren. Sen skapar lösenordshanteraren automatiskt lösenord till alla mina andra webbplatser när jag vill skapa konton där eller uppdatera lösenordet för den sakens skull. En sån här lösning, en lösenordshanterare, den kan också hjälpa er att avslöja falska klonade webbplatser. För om vi kollar på den klonade webbplatsen som jag visade tidigare. Det här är alltså den falska versionen av Facebook som jag bara har satt upp i demonstrationssyfte. Kollar vi på vad Bitwarden säger där, när jag är på den webbplatsen, så säger Bitwarden det finns inga inloggningar tillgängliga för ifyllning här. Och Det är ju för att jag är på fel webbplats. Bitwarden vet. Här ska jag bara fylla i Facebook-lösenordet när jag är på facebook.com, ingen annanstans. Så kommer jag till en sån här bedräglig webbplats, då säger Bitwarden bara ”jag har ingen aning om vad du vill att jag ska fylla i här”. Så det är ett väldigt kraftfullt verktyg och det är gratis. Jag har inga kopplingar till Bitwarden överhuvudtaget, om ni trodde det, utan jag bara förespråkar det för att det är en bra lösning. Den andra punkten som vi ska tänka på det är det som Janne också var inne på, nämligen att aktivera tvåfaktorsautentisering överallt. Tvåfaktorsautentisering, det är det som gör att det inte räcker med ett lösenord för att logga in utan det krävs också en tidsbegränsad engångskod. Den här funktionen den finns på alla sociala medier och ni kan redan nu hitta den om ni öppnar Facebook-appen, Twitter-appen, Instagram-appen, LinkedIn-appen, eller Snapchat-appen eller, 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 Snapchat eller TikTok-appen. Det som jag vet att vissa tycker är jobbigt det är att hålla koll på det här med tvåfaktorsautentisering. Jag skulle därför vilja ge en rekommendation till kring en app. Och det är den här. Den heter Twilio Authy. Den gör det lätt att komma igång med tvåfaktorsautentisering på alla de sociala medier som jag nämnde nu, förutom TikTok. För TikTok är lite sämre. Och det får jag säga. <laughs> jag, och igen, jag har ingen koppling till något av de här eh, sociala medierna eller till någon av de apparna som jag rekommenderar. Den tredje saken det är att någon gång per år kolla igenom vilka appar som har åtkomst till vad. Det här är också en funktion som finns i alla appar och det ser olika ut beroende på app. Jag kan därför inte demonstrera exakt vad ni ska göra, var ni ska klicka. Men det här är en sån sak där ni själva kan öppna appen, klicka runt bland inställningarna och hitta någonting som påminner om det som vi till exempel ser hos Instagram. På Instagram där kan jag från mina säkerhetsinställningar klicka på inloggningsaktivitet och se var jag är inloggad. Och Upptäcker jag att det finns en inloggning som jag inte är bekant med, det här är inte en enhet som jag brukar logga in från eller en plats som jag inte brukar logga in från, då kan jag återkalla den inloggningen så att om en angripare skulle ha kommit in, då kan jag ta tillbaka åtkomsten så att angriparen inte längre har tillgång. Och det finns också en annan funktion som heter appar och webbplatser. Och det är andra appar där du har använt ditt sociala mediekonto för att på något sätt interagera. Jag tar med Tinder som ett exempel här. På Tinder där vill du kanske dela dina Instagram-bilder. Då kan du koppla Tinder till Instagram, eller tvärtom Instagram till Tinder. Men om du slutar använda Tinder, då är det bra att plocka bort den åtkomsten så att inte den ligger och skräpar. Det här ser som sagt olika ut i alla sociala medier, så därför finns det ingen poäng med att jag visade steg för steg så som jag gjorde med själva Bitwarden-appen. Utan det som jag istället skulle rekommendera er att göra, det är att klicka runt Testa och liksom se vad är det här för inställningar? Vad finns det? Vad kan jag ta del av? För den här typen av information den finns i alla sociala medierappar. Och Sen finns det en bonussak som jag också vill flagga upp för och det är webbplatsen internetkunskap.se. För på internetkunskap.se har Internetstiftelsen som anordnar det här eventet samlat massvis av information om hur du håller dig säker på sociala medier. Och Det är inte bara i förebyggande syfte. Där finns också guider för vad du ska göra om du misstänker att en angripare har kommit åt ditt konto eller om du känner dig otrygg i något annat sammanhang när du är ute på nätet. Så Gå till internetkunskap.se. Där finns guider som visar bild för bild vad du ska göra och artiklar som sammanfattar hur du håller dig säker på internet. Tack så jättemycket för att ni har lyssnat på mig idag. Och Jag håller lite koll på Youtube flödet också, om det skulle komma någon följdfråga där. Tack så jättemycket, Carl Emil. Tack det, vet du vad? Vi har också hållit koll på Youtube -flödet. Ja. Och Det kom en fråga mm. som jag tänkte att vi ska ta. Vi har mm. inte hur mycket tid som helst, men Nej. den kändes relevant. Eh, där var det en person som hade skrivit att eh, två dagar i rad så hade han blivit uppringd av ett företag som ville sälja försäkring mot id-stöld. Mm och sen kunde ett av de kunde den här personens personnummer och ja. sa att det låg ute på nätet. och sådär. Va, Ska man vara orolig? Nej, absolut okay. inte. Det är, inte alls. Nej, personuppgifter äh, Ditt personnummer, det är ingen hemlig sak. Det, det är offentlig handling. Så du behöver inte vara rädd för att ditt personnummer finns på nätet. Det är helt naturligt att ditt personnummer finns på nätet. Många blandar ihop det här med det amerikanska social security number. Aha. och Social security number, det är hemligt. Okay. Eh, men som eh, svensk så har du ditt personnummer och det är inte hemligt. Det finns sådana här ID-försäkringar mm. som eh, ska skydda dig mot, eh, mot ja, Mestadels är det trams, tyvärr. Okay. Eh, min personliga <laughs> åsikt. Det är, eh, men mestadels så är det bara trams. Eh, några saker du kan göra Nej. om du vill skydda dig på riktigt. Och De sakerna de är gratis. Okej, typ ja. vadå? Det... Eh, vi har redan varit inne på det och jag vet att jag har lagt en länk till det också i eh, YouTube-flödet. Mm. Det första det är att eh, du ser till att du kräver BankID-inloggning eller någon typ av e-legitimation eh, mm. för att logga in på Skatteverket. Du gör samma sak på adressändring.se, för mm -hmm. du måste se till att skydda både dig hos Skatteverket och eh, all postinfrastruktur och det är adressändring.se. Mm -hmm. Du ska också skaffa en digital brevlåda, till exempel Kivra eller Min myndighetspost. Och du ska registrera dig på en sida som har en sån konstig adress att den är svår att säga här, men den är har Jag lägger med en länk till den också i chatten här när vi är färdiga. För på haveibeenpwned.com så kan du skriva upp dig för att få en e-postnotis om din e-postadress eller ditt telefonnummer dyker upp i någon lösenordsläcka. Det här är ett fantastiskt verktyg. Det är gratis. Det är någonting som organisationer säljer också. Men det, det är alltså samma databas och den är gratis. Den används också av många andra tredjepartstjänster. Ni känner kanske till eh, Mozilla som ligger bakom Firefox. De använder den datan också för sin tjänst eh, som också är gratis. Eh, så eh, haveibeenpwned.com, De fyra sakerna. Se till att aktivera så att du måste ha e-legitimation på Skatteverket. Aktivera e-legitimation på adressändring.se. Skaffa en digital brevlåda och signa upp dig på eh, have Fyra tips för att hålla sitt konto eller sin eh, personliga information ja. säker, övervakad. Det. Allt är gratis. Underbart. Och då behöver man inte vara lika orolig för det här när någon ringer och säger vi har ditt personnummer. Det kan man då släppa. Liksom. Ja, i, typ. så, i, I så fall Eller? hade jag kunnat fråga ja. vad heter du och sen hade jag kunnat kolla upp vad de hade för personnummer. Så personnumret det är inte en känslig handling på Nej. samma sätt som det är i USA. Eh, personnummer och social security number är två helt olika saker. Amerikanska lösningen är för övrigt katastrof, men det hör inte hit. <laughs> det är en annan dag. Det, ja. Tack så jättemycket. Jag känner att det var, väldigt, det var matnyttigt. Det var mycket information det här också. Också, ja. men väldigt matnyttigt. Eh, och vi ska gå raskt vidare till dagens sista talare. Ja, tack så eh, mycket. Och det är då Emma Frans. som är Nu ska vi se så att jag säger rätt här också. Eh, du är bland annat författare, du är vetenskapsjournalist och källkritikexpert. Du ska prata lite om källkritik och källtillit. Yes. Du får ta det här själv, så ja. kommer jag tillbaka om en stund. Tack snälla. Ja, jag har ju då, som ni hör, en bakgrund som forskare. Jag är forskare i medicinsk epidemiologi. Men under de senaste åren så har jag jobbat väldigt mycket med de här frågorna rörande just källkritik, källtillit. Hur vet man egentligen vem man kan lita på i dagens stora informationsflöde? Och anledningen till att jag började intressera mig för de här frågorna det var för att jag själv befann mig på nätet och noterade då hur mycket felaktigheter som spreds gällande just det här med medicin och hälsa. Och det här var något som jag uppfattade som väldigt oroväckande i och med att man spred liksom, eh, tips om verkningslösa behandlingar och man motsatte sig också till exempel användandet av vaccin, någonting som man vet från forskningsstudier säkert och effektivt. Och, eh, det här var någonting som jag därför reagerade på och kände också att jag behövde arbeta med för att motverka den här utvecklingen. Och just de här problemen med vaccinmotstånd är något som vi har blivit väldigt bekanta med under den här pandemin. Men redan då innan covid-19-pandemin bröt ut så varnade Världshälsoorganisationen för den här utvecklingen. Och 2019, före då pandemin, så listade man också just det här med motstånd mot vaccin som ett av de största hoten mot global hälsa. Och det här är ju någonting som visar väldigt tydligt på riskerna med spridandet av felaktigheter. Och vilka är det då som sprider den här typen av felaktigheter? Ja, det kan ibland handla om helt vanliga människor som inte är medvetna om att det de sprider är fel. Och då brukar man definiera det här som missinformation, alltså det finns ingen liksom avsiktlig agenda. Det kan i det här fallet till exempel vara föräldrar som är oroliga för att ge sina barn vaccin. Det kan vara eh, föräldrar som har upplevt att deras barn har fört illa av, eh, efter att de har tagit vaccin. Men eh, det kan också vara aktörer som sprider då så kallad desinformation där man avsiktligt sprider felaktigheter kring sådana här frågor som till exempel det här med vaccin där man vet att det redan finns en pågående diskussion. I det finns ett sorts misstänkliggörande av vad experter och myndigheter säger. Och då använder man de frågorna och eldar på dem för att öka på splittringarna. Att på något sätt minska tilliten i samhället, minska förtroendet för myndigheter. Något som man också har kunnat notera det är att det ibland är väldigt inflytelserika aktörer som sprider felaktigheter, bland annat på såna här olika sociala plattformar. Här har vi ett sånt exempel, då 2014. Donald Trump twittrade felaktiga påståenden om kopplingar mellan vaccin och autism. Och just den här kopplingen mellan vaccin och autism det är något som forskare har studerat väldigt mycket i, i omfattande studier på miljontals barn. Man har inte kunnat se den här kopplingen. Undantaget var en väldigt liten studie utförd på tolv barn som publicerades i slutet av 90-talet i den ansedda vetenskapliga tidskriften The Lancet. Men den studien visade sig senare faktiskt vara ett resultat av forskningsfusk och den här studien har senare också dragits tillbaka. Men trots att man har dragit tillbaka den här studien att påståendet har dementerats i många större och bättre studier så lever det här missförståndet vidare och sprids då till allt fler personer. Och det här har då, som jag nämnde, resulterat i omfattande problem där då föräldrar inte vill vaccinera sina barn. Och mässling, en sjukdom som skulle ha kunnat vara utrotad vid det här laget tack vare vaccinet, är faktiskt nu på tillbakagång. Och vi har sett de största utbrotten i bland annat delar av Europa på flera decennier. I Sverige så har vi, som tur var, inte den här typen av problematik, utan ungefär 97 av alla barn deltar i svenska barnvaccinationsprogrammet, där bland annat då vaccin mot mässling ingår. Jag kommer återkomma lite senare till varför jag tror att det ser ut så i Sverige. Men som sagt, va? olika typer av aktörer sprider desinformation. Och 2014, när Trump skrev det här på Twitter, så var han ju då kanske snarare känd som en affärsman och dock så på kändis. Men vi vet ju alla att det inte stannade där för honom utan han blev ju eh, framröstad till USAs president. Han blev en av de mäktigaste personerna i hela världen. Och under hans tid i Vita huset så har vi också förstått hur det kan vara ett hot mot demokratin när den här typen av inflytelserika och mäktiga personer sprider felaktigheter. Och redan då första dagen efter att Trump hade installerats i Vita huset så samlade man till en presskonferens. Och syftet med den här presskonferensen det var helt enkelt att informera allmänheten om att det befann sig fler personer på plats vid Trumps installation in, eh, jämfört med då alla andra tidigare presidenters installationer. Inklusive Obamas första installation som ni ser här på bilden till vänster. Och jag vet inte vad ni gör för bedömning utifrån de här bilderna, men eh, experter gick igenom dels såna här flygfoton, men andra typer av datauppgifter också från den här tidpunkten och kom fram till att de här uppgifterna från Vita huset inte stämde. Och det var i samband med den här händelsen som Trumps rådgivare Kelly N. Conway myntade begreppet alternativa fakta och sa då att det var inte lögner som kom från Vita huset. Det var så kallade alternativa fakta. Vilket ju är ett, sånt, ett ganska typexempel på hur man på olika sätt försöker liksom göra människor lite osäkra på huruvida det verkligen finns några absoluta sanningar. Om det finns fakta eller om det snarare handlar om olika sätt att beskriva verkligheten. Men just det här med alternativa fakta har ju blivit ett begrepp av vår tid. någonting som man har varit tvungen att förhålla sig till de senaste åren. Ett annat sånt här begrepp som har diskuterats mycket inte minst när vi pratar om källkritik på nätet är just det här med falska nyheter, eller fake news, som man säger på engelska. Och precis som med så mycket annat just nu, så har det varit lite av en inflation i vad man egentligen har inkluderat i det här begreppet. Men initialt när man pratade om falska nyheter så syftade man på sånt här som jag visar på den här bilden. Alltså desinformation som presenteras som om det vore vanliga nyheter. Och den här bilden har jag tagit från den amerikanska nättidningen Breitbart. Och det var då en nyhet som handlade om att vi i Sverige hade förbjudit julbelysning för att det gjorde muslimska flyktingar så arga. Och Det stämde ju då inte, men den här falska nyheten innehöll faktiskt ett korn av sanning. Och Det är ofta så man gör när man sprider falska påståenden. att Man blandar upp det falska med lite korrekta uppgifter vilket också kan göra det svårare att genomskåda det här som falskt. Särskilt kanske då för en person som inte då kan svenska och inte riktigt har inblick i vad som händer i Sverige. Men den eh, sanna nyheten handlade då istället om att man i vissa småorter i Sverige hade eh, bestämt att man inte längre fick använda lyktstolpar för att hänga upp julbelysning. Det handlade om Trafikverkets regler och inget annat. Eh, men när man fick veta då att den här nyheten hade spridits ur, det här, eh, ur sitt sammanhang på det här felaktiga sättet så gjorde man under den här nyhetsartikeln en liten notis på engelska för att förtydliga vad det här egentligen handlade om. Och I den här notisen så skrev man då att tyvärr så har det här den här nyheten spridits utanför Sverige, den har blivit satt i ett helt felaktigt sammanhang. De här besluten att förbjuda julbelysning på lyktstolpar, det handlar om Trafikverkets regler. Det har ingenting att göra med vare sig invandring eller religion och det kommer trots allt finnas mycket julbelysning i svenska städer. De är inte på något sätt eh, totalförbjudna. Då kan man ju tänka sig, bra, skadan är eh, korrigerad, men problemet här är ju att den här falska nyheten den spreds ju både snabbare och bredare än eh, de här korrigeringarna. Och Det här är också någonting som man har sett generellt i forskningsstudier. att Falska påståenden de tenderar att spridas både snabbare och bredare än korrekta påståenden. Så på något sätt så är man ju lite i underläge när man ska korrigera och när man ska sprida korrekta uppgifter just för att de här falska påståendena eh, tar fart på ett mycket mer effektivt sätt. Och det här var ju då en lite speciell händelse. Det här skedde för några år sedan. Svenska Trafikverket hamnade helt plötsligt i en internationell desinformationskampanj, vilket man kanske inte riktigt var beredd på. Men det här är något som allt fler organisationer och kanske också fler individ individer behöver förhålla sig till. Och I början av året så kunde man bland annat se då, eh, en annan eh, desinformationskampanj eh, som handlade då om påståenden som spreds om att eh, svenska staten kidnappade muslimska barn för att på något sätt tvångs assimilera dem. Och det här handlade egentligen om, om eh, barn som hade omhändertagits enligt LVU. Så det var då socialtjänsten som hade eh, omhändertagit de här barnen. Men det här resulterade då i en väldigt obehaglig situation där då socialsekreterare hängdes ut och fick motta hot. Och det här var också senare en nyhet som faktiskt började då från influencers på sociala medier, på Youtube bland annat, men plockades till slut upp av Al Jazeera. Så kan det ibland bli också när olika typer av påståenden får tillräckligt stor uppmärksamhet i sociala medier. så händer också att traditionella medier plockar upp det här på ett eller annat sätt. Så det här blir mer vanligt förekommande och eh, det här är också någonting som har präglat den här historiska hälsokrisen som vi har befunnit oss i under de senaste åren. Vi känner ju alla till det här viruset nu för tiden men redan innan då eh, WHO, Världshälsoorganisationen, hade deklarerat att utbrottet av covid-19 var en pandemi så sa man att det var inte bara utbrottet av ett virus som man var tvungen att hantera. Utan man var också tvungen att hantera en så kallad infodemi. Och parallellt med pandemin så har vi onekligen fått känna av den här infodemin. Initialt så spreds det en hel del märkliga påståenden om varifrån det här viruset kom, vad det hade för ursprung. Eh, bland annat så var det de som menade att det här var någonting som man avsiktligt hade tagit fram, tillverkat på labb för att användas som ett biologiskt vapen. Andra menade att vaccinindustrin avsiktligt hade släppt löst det här viruset för att på något sätt kunna tjäna pengar på att sälja vaccin. Det har också funnits grupper som har kopplat ihop 5G, alltså femte generationens mobiltelefoni, med covid-19. Senare under pandemin har vi också fått en hel del märkliga tips eller förslag på hur man ska kunna behandla eller förebygga virusinfektionen. Och sen i de, den del av pandemin där man då har lyckats ta fram ett effektivt och säkert vaccin har ju mycket av desinformationen och missinformationen handlat om just vaccinet. Men Trots allt, och tack vare då, det här vaccinet, så är vi ju på väg att lämna den här pandemin bakom oss. I Sverige så har vi ju inte i nuläget några restriktioner. Och, eh, vi börjar känna att liksom, covid-19-pandemin är över. Men någonting som faktiskt också har blivit väldigt uppenbart är ju att infodemin faktiskt är här för att stanna. Och Även om det inte primärt kommer att handla om coronapandemin så finns det andra frågor som man kommer fokusera på när man sprider den här typen av felaktighet felaktigheter. Och när då till exempel Ryssland invaderade Ukraina så kunde vi ju se att det här följdes av ett propagandakrig. Eh, under valrörelsen så har vi också kunnat se en hel del märkliga påståenden som har spridits med då fokus på just valrörelsen och politiska frågeställningar. Så på något sätt så måste vi också vaccinera oss ut ur inforemin. Men vad finns det då för typ av vaccin? Ja, det finns ju inget hundraprocentigt vaccin, men däremot så tror jag att alla kan bli bättre på att skilja det som är rent trams från den trovärdiga informationen genom att ha ett så kallat vetenskapligt förhållningssätt. Och vad menar jag då med ett vetenskapligt förhållningssätt? Ja, det här handlar ju dels om källkritik. Om man ser ett påstående så ska man titta ifall det finns andra källor som bekräftar det här påståendet. Gärna en källa som är oberoende av den första källan som man hittade. Det är också viktigt att försöka spåra tillbaka ursprunget av ett påstående, försöka hitta ursprungskällan. Man kan tänka på viskleken som många av oss lekte som barn, för den illustrerar ju väldigt tydligt hur ett påstående tenderar att förändras ju längre bort man kommer från originalkällan. Och det pågår ständigt sådana här mediala visklekar nu för tiden där man läser någonting på sociala medier som kanske är baserat på någonting som har stått på en Svensk nyhetssida som kanske är en så kallad rewrite på en text som har skrivits på engelska där man kanske citerar en forskare som i sin tur baserar sitt uttalande på en vetenskaplig rapport. Och för varje steg man kommer längre bort från den här originalkällan tenderar det här påståendet att förändras och det är därför det är viktigt att försöka spåra ursprunget. Och det gäller ju påståenden, det gäller text men det kan också vara viktigt att tänka på när det gäller olika typer av bilder. För bilder kan också manipuleras. Det är någonting vi också har kunnat se nu under ryska invasionen i Ukraina. Man har spridit den här typen av manipulerade bilder på president Zelensky för att på olika sätt försöka underminera honom. Måla ut honom som en narkoman, en icke trovärdig individ. Och de här bilderna då på att han ska ha tagit droger de kommer ursprungligen från bilder som är tagna efter massakern i Butcha. när han var där. och Han var väldigt liksom känslomässig efter de här fruktansvärda händelserna som hade skett där. Så det kan vara viktigt att tänka på Sanna Marin i Finland råkade ut för något liknande då när de här partybilderna på henne släpptes. När man försökte måla upp henne som en knarkare. Att det inte bara var alkohol som hade konsumerats på de här festerna utan att hon också hade tagit droger. Något som är också viktigt på viktigt när det gäller källkritik det är ju att fundera över potentiella intressekonflikter. Det kan handla om politiska intressekonflikter. Det är jätteviktigt när det gäller eh, politiska val till exempel eller när det är den här typen av krigssituationer. Men det kan också vara viktigt att, att tänka på olika ekonomiska intressekonflikter. Vi lever ju idag i en tid av influencers där individer som har väldigt stora plattformar i sociala medier använder sina plattformar för att tjäna pengar, sälja olika typer av produkter. Det har vi också kunnat se under pandemin. Eh, influencers som försöker då... Eh, s, eh, påstå att olika typer av produkter som de säljer kan användas för att skydda mot coronavirus. Men även om källkritik är väldigt viktigt så kan ju inte alla människor ha uppdaterad expertkunskap inom alla områden. Så det är ju viktigt också att man faktiskt är beredd att lita på de trovärdiga källorna. Och vilka som egentligen är de trovärdiga källorna det handlar ju såklart om vilken typ av fråga som diskuteras. Men när det gäller sådana här frågor rörande en global hälsokris så är väl det här exempel på de organisationer eller yrkeskategorier som jag personligen går till för att få trovärdig information. Och Hans Rosling var ju inte med oss tyvärr under pandemin men han är här då på bilden som en representant för en forskare inom medicin, också en expert som är bra på att förklara det som är svårt på ett lättbegripligt sätt. Sen har jag också listat de här organisationerna och myndigheterna som går igenom forskningen som har utförts på ett område och eh, sammanfattar dem och ger baserat på den vetenskapliga grunden som finns olika typer av rekommendationer och guidelines. Världshälsoorganisationen jobbar ju då utifrån ett globalt perspektiv medan svenska Folkhälsomyndigheten mer tar hänsyn till vilka förhållanden som råder i, i Sverige specifikt. Och, eh, på många sätt så tror jag ju att det här med tillit till eh, myndigheter där förtroende för sjukvård också är ett typ av vaccin mot infodemin. Och Som jag nämnde inledningsvis så har man i olika delar av världen stora problem med vaccinmotstånd där föräldrar då inte vaccinerar sina barn mot bland annat då mässling men vi har inte det problemet här i Sverige. Och jag tror att mycket av det handlar om att man i Sverige har ett högt förtroende för myndigheter. Man har ett högt förtroende för sjukvården. Och jag tror att den här BVC-modellen också är ett väldigt lyckat exempel på hur man bygger relationer med föräldrar och sjukvården. Man går och träffar den här BVC-sjuksköterskan regelbundet från att barnet är nyfött. Man bygger den här relationen och när det sen är dags att vaccinera det här barnet så utgår man från att den här BVC-sjuksköterskan har barnets bästa intresse. Så det här tror jag är en modell lite att inspireras av att just det här relationsbyggandet, den här tilliten, det här förtroendet mellan allmänheten och olika institutioner är någonting som verkligen skyddar oss mot infodemin. Sen slutligen så eh, tror jag också att det är viktigt att ibland eh, rikta den här kritiska blicken inåt och fundera på hur man samverkar med all den här informationen som sprids. Så det existerar ju inte i ett vakuum. Och Även om vi människor gärna vill tro att vi är väldigt smarta eh, vilket vi ju på många sätt också är, så har vi också på något sätt eh, fördomar. Vi har personliga erfarenheter som gör att vi utvärderar information på Lite olika sätt. Och vi har också såna här så kallade kognitiva bias, alltså olika typer av snedvridningar som gör att vi ibland utvärderar information på ett sätt som inte är helt objektivt. Och psykologer och beteendeekonomer de har beskrivit en mängd sådana här kognitiva bias. Jag tänkte bara nämna en som kallas för bekräftelsebias eller confirmation bias för att jag tror att den är särskilt viktig idag. Och den handlar om att vi har en naturlig tendens att lägga märke till det som bekräftar det vi redan tror medan vi stöter ifrån oss eller ignorerar det som går emot våra förutfattade meningar. Och det här är en egenskap som vi människor förmodligen har haft i alla tider. Men anledningen till att jag tror att den ställer till det så mycket idag det är att idag så finns ett sånt överflöd av information så det är lättare än någonsin att hitta en källa som bekräftar det vi redan tror även om det vi tror är helt fel. Och då blir vi ännu mer övertygade om att den här felaktigheten stämmer. Så ibland så kan det vara viktigt att fråga sig själv vad skulle egentligen få mig att ändra uppfattning i den här frågan? Och om svaret blir I att mean, ingenting skulle få mig att ändra uppfattning för att jag är så säker på det här, ja, då kanske man faktiskt riskerar att vara lite faktaresistent i just den frågan. Så vi har de här typen av tendenser på individnivå men vi är ju också såklart eh, en del av ett sammanhang. Eh, och ibland så kan vi fa fastna i såna här liksom, problematiska grupptänkanden. I människans historia så har vi varit väldigt beroende av gruppen. Så kanske det inte riktigt ser ut idag. Vi kan klara oss ganska bra på egen hand. Vi är inte beroende av gruppen för att få tak över huvudet eller få få eh, tillgång till mat. Men det var vi en gång i tiden och det här är någonting som fortfarande präglar oss, vilket kan göra att det är viktigt att hålla med eh, i kompisgänget eller på arbetsplatsen. Eh, att det är viktigare än att vara helt säker på att man, det man anser verkligen är helt korrekt. Så här kan det också vara viktigt att fundera lite över hur gruppen kan påverka en och ibland våga komma med lite kritiska frågor. Så Sammanfattningsvis, infodemin är här för att stanna men vi kan alla bli bättre på att skilja det som är trovärdigt från det som är rent trams. Genom att välja våra källor med omsorg, vara kritiska men faktiskt också vara beredda att lyssna på den trovärdiga informationen. När det inte finns några definitiva svar och forskarna är lite osäkra så måste vi stå ut med den här ovissheten och sen vara beredda att ändra oss när det tillkommer ny kunskap. Ibland måste vi rikta den här kritiska blicken inåt och också fundera på hur gruppen påverkar oss och se till att vi ibland vågar ifrågasätta. Och bara en sista påminnelse. Pandemin kanske då inte är riktigt är över än. Vi får se hur det blir i höst. Så Vi måste fortsätta att hålla huvudet kallt och hålla våra händer rena. Tack för er uppmärksamhet. Tack så jättemycket Emma Frans. Det är eh, ytterligare en föreläsning idag som känns jätte jättematnyttig. Liksom, jag tänkte bara nu säga till alla som tittar att jag ber om ursäkt, men vi kommer dra över ett par minuter här för att jag vill verkligen fråga en eller två saker. Eh, om det är okej. Okay. <laughs> <Yeah. laughs> Vad heter det? Eh, när vi, det här var en grej som jag tänkte på innan som jag tänkte jag skulle fråga det om. När vi la ut det här eventet, mm. alltså när vi sa vi kommer göra det här på Digital idag, vi ska prata om, om hur man blir säker på nätet. Så, så kom det ett par diskussioner liksom i kommentarsfältet som handlade om så här, men vilka är de här Internetstiftelsen ja. egentligen? För att Vi sa ju i princip... En bra fråga. Ja Eller hur? Det är en jättebra ja. fråga. Det är En väldigt rimlig <laughs> fråga. <laughs> för att Om vi hade varit eh, liksom Ful internetstiftelsen ja. så hade ja. vi också ja. sagt att vi ska berätta hur Exakt. man blir säker på nätet. Ja. Vad, det, det här, om vi tänker oss kanske att de här personerna är... Det kanske är deras första kontakt med oss. De kanske inte har mm. liksom, tagit del av vårt mm. innehåll tidigare. Mm. Vad är det som avgör det här? Om de kommer in i någon slags relation med oss som organisation och inte har byggt upp det här förtroendet innan, mm. vad, vad kan man göra för att liksom underlätta? Det, ja, men det här är ju en väldigt svår situation. och ja. Jag tror att det är jätteviktigt här att jobba förebyggande. Och jag, menar, de här jag gav ju några exempel då där man liksom hamnat mitt uppe i olika typer av drev. Mm. Och då kan det också handla om specifikt grupper där man inte har det här grundläggande förtroendet. och Man kanske inte har koll på vad gör egentligen socialtjänsten i Sverige. Mm. Så där tror jag att liksom, det finns ett jätteviktigt uppdrag att hela tiden vara ute och visa sprida kunskap, sprida information, bygga relationer i förebyggande syfte. För när det väl uppstår såna här situationer, när det sprids desinformation då är det nästan lite för sent. Mm -hmm. kan man säga. Mm. Sen så är det ju jätteviktigt att man såklart gör någonting när den här Just typen det. av situationer ja. uppstår, att man försöker nå ut. Men jag tror att man måste tänka mycket mer långsiktigt. att det här... Förtroendet, mm. det måste man bygga över lång tid. Man måste se till mm. att man är synlig. Man måste se till att man är transparent med vad man sysslar med. Så att eh, ja, det finns den här, eh, det här förtroendet i, bland allmänheten, mm. eh, lite generellt. Just det, så det. Det handlar om att man måste bygga över tid. Då, ja, precis. Liksom. Jag tror att vi ibland... Liksom, vi, just, jag sa också just det här att, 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 att desinformation sprids mm. snabbare än fakta. Och Så är det ju såklart. Och ibland så kanske vi stirrar oss lite blinda på det och tittar. Så, oj, nu sprids det jättemycket skit om oss. Eh, och Man kan bli jättestressad. Eh, men samtidigt så blåser ju sådana stormar över också ganska snabbt. Mm. För nästa dag så är det någon annan som man är här på eller drevar Just mot. Så att jag tror också att ibland kan det vara viktigt att kanske sitta still i, i, i båten och tänka så här, ja de här alternativa källorna de kanske blir mer vir virala. Och Genom att spetsa till det då kanske man kan få större spridning. Men jag tror att att det är viktigt att tänka mer, hur bygger vi trovärdighet på sikt? Att vi mm. kan ändå inte vinna deras, eh, när de sätter upp spelreglerna. Det, hur kan vi göra för att bygga motståndskraft ja. i befolkningen. Okej. Vad heter det? Vi, jag tänker att vi ska inte ta alltför mycket tid här igen, Men har du någonting som du vill tillägga eller som du tycker att jag borde ha frågat dig om? Eller så där, som är viktigt att skicka med? För att det är ju ändå, vi når ju ändå ja. ut en del idag. Tänker jag. Nej, men jag tror ju att, att också... Jag menar, nu idag, eh, när jag sitter också och, och tittar mm. på och jag var lyssna här innan jag tror ju också att det är viktigt att man finns där ute. För, för många kanske reaktionen kan bli liksom, att vill inte överhuvudtaget ha del av sociala medier. Jag vill inte vara på nätet. Men här tänker jag ju också att vi har ju en gemensam uppgift i att bygga liksom ett bättre internet. Mm. Och det finns ju också potential både på sociala medier och andra typer av eh, digitala plattformar att faktiskt kunna bygga ett kunskapssamhälle och by bygga bättre liksom, demokratiska samtal. Så även om mycket av det jag pratar om idag eh, handlar om de negativa aspekterna mm. så finns det ju också mycket positivt. Det finns väldigt mycket kunskap. Det finns väldigt mycket bra människor där ute också. Eh, så det, det handlar bara om att hitta rätt. Hitta dem, exakt. Ja. Det är väl det som är utmaningen. Ja, och, kanske och hitta då, strategierna. Men just det, exakt. Mm. Eh, Tack så jättemycket. Tack. Vi kommer börja runda av nu faktiskt, eller vi kommer runda av. Digital Idag fortsätter ju hela dagen, så, att, så att gå in på deras hemsida och titta där om du hittar något annat eller om ni hittar något annat ni vill titta på. Det, det finns mycket bra grejer där. Om ni är tröttna på det så tycker jag att ni ska gå in på internetkunskap.se snabblektioner. Där finns de här kurserna som jag nämnde lite tidigare. Men jag vill också passa på att tacka alla partners igen. Förhoppningsvis så har ju vi tillsammans nått ut till människor som kanske har fått något matnyttigt med sig från det här som kan eh, liksom göra någonting av det. Och tack till alla som har varit här och pratat. Vi har haft fyra fantastiska föreläsningar. Det, det är otroligt bra och det kommer finnas att titta på i efterhand också. Men med det så säger jag tack.